Ja, välkomna till detta improviserade möte. Det är lite olika möten här. Jag skulle tydligen ha något och jag vet inte vad Jenny skulle gå på för möte. Jag skulle kolla på organisationsstödet med Gabriella. Ja, organisationsstödet med Gabriella. Ja. Skulle du gå på för möte? Det var något om Nike. Det är något lite oklart. Nike, ja. Och jag vet att ni skulle prata inför landen. Ja. Jag ber hemskt mycket om ursäkt för att era arbetsgivare har ljugit er. Blåljugit för er bara så här. Men det är från en liten trevlig bakgrund för att era kollegor har utsett er till årets mervärdeskapare. Personalen får skicka in förslag på personer som de särskilt vill uppmärksamma för deras gärningar i vårt, hur ni är och vad ni gör och hur ni är mot era kamrater och så vidare. Och så har vi haft ett gäng då som har valt ut de allra bästa motiveringarna. Det är ju inte så att man bara får det för att man blir nominerad. Det måste ju vara en bra motivering. Så Johan och jag, vi ska försöka läsa upp dem här nu då. Grisringlet fortsätter med årets verksamhetsutvecklare 2022. Jenny Arvidsson. Jenny är lyhörd för andras problem. Hon angriper alltid problemen med en positiv inställning för att göra en så bra lösning som möjligt. I en värld som snurrar i 200 km i timmen tar sig ändå Jenny sig tid att fundera genom olika lösningar och presenterar ofta inte en lösning utan kommer ofta med flera förslag. Jenny är noggrann och pedagogisk. Den som efterfrågar hennes hjälp får alltid högsta service. Detta skulle nog kunna vara en motivering till årets bemötande. Men Jennys förmåga att lösa problem och skickliggöra alla runt omkring sig gör att verksamheterna som drar nytta av hennes kunskaper utvecklas i flera led. Därför vill jag nominera Jenny till årets verksamhetsutvecklare. Jenny har ett delat uppdrag, båda otroligt utmanande på varsitt sätt. Men den gemensamma punkten är Jennys oändliga tålamod, hjälpsamma jag och ett ständigt gott bemötande. Att vara systemförvaltare inom Time Care ger Jenny stora utmaningar där hon ofta får ta emot frustration över systemet och med stort tålamod svara på frågor och bidra till utveckling. Som lönesekreterare är Jenny guld värd, stort tålamod och oavsett hur dum fråga man än ställer för tredje och fjärde gången så guidar Jenny en till saken är löst. Jenny är inte bara rätt person på rätt plats. Jenny är rätt person på två platser. Och det är det få som är. Vi är otroligt stolta som arbetsgivare har er i vår organisation. Det förstår ni ju. Att man blir berörd när man får stå och läsa de här motiveringarna, ja det blir vi. Det är riktigt gott i den här chokomagen att få läsa sånt här och få vara med om den här stunden. Ni är jätteviktiga för oss. Så stort grattis och fortsätt att vara de ni är. Tack för att ni är så grymma.